Välkomna till Bondevloggen. Det var ju väldigt länge sedan jag gjorde någon video nu. Och jag tänkte att jag måste komma in här och hälsa alla god jul och förklara lite varför det inte har kommit upp någon video. Börjar med då. Önskar alla god jul. Fall ni tröttna på mig, stänger av. Gott nytt år och hoppas att ni är rädda om er. Den här pandemin som håller på, den är ingen rolig. Frugan och jobbar på sjukhus och de fick börja med mask hela tiden nu igen. Och det är klärigt som kylen det där. Så försök hålla avstånd här nu i jul och nyår. Även om det är tråkigt så hoppas jag att vi blir av med det här så fort som möjligt. De här restriktionerna så kanske blir. Eller det träder ju i kraft nu. Det är ju den 23 idag. Så... varför har jag inte lagt upp någon video på länge då? Jo, det var ju så att efter bygget där, jag kände mig totalt utbränd efter det och tänkte att jag tar en paus här nu, bara jagar och har det trevligt ett tag. Och gjorde det i ett par veckor, men sen var det en vän till mig som skadade sig. Ni ser ett lantbruk här i bakgrunden. Vi ska se om vi kan snurra lite till här så det syns lite plancellofank och grejer. Han ringde till mig och frågade om inte jag kunde rycka in och hjälpa han lite för han blev sjukskriven på heltid. Och i och med att det är han som är ägaren till lantbruket så är det ju en heltid, alltså en bona heltid. Det är ju 7 dagar i veckan och ja, väldigt många timmar blir det faktiskt. Men det går bra, jag ska inte klaga faktiskt. Även om man börjar bli lite trött nu. Så det ska bli skönt om det går att vara lite ledig här. Jag håller på och förbereder så att det inte är så mycket att göra här nu. Julafton och juldagen. Ska ju försöka fira lite med familjen. Både på min sida och på min frus sida. Och det ska bli trevligt. Men som sagt, god jul, gott nytt år och så hoppas jag att fram i januari här att jag kan börja lägga upp lite bättre filmer. Det får liksom bli som en säsong 2 på något vis. Ha det bra nu, hej!